Hej och välkommen hit till 3D-printlabbet på LTH. Jag heter Axel Lundin och är föreståndare här på labbet. Här på labbet så arbetar vi med additiv tillverkning, det vill säga att vi bygger saker lager på lager. Vi arbetar med många olika maskiner och vi har möjlighet att skriva ut i många olika material. Till exempel metall, plast, men även mat. Häng med så snackar vi med Nanon Noppapat som är en av våra forskare som arbetar mycket med att skriva ut saker. Hej Nanon! Hej, exakt. How's it going? Good, and you? Yeah, not too bad. So why do we need 3D printed food? In this particular project, we work with people who has problems swallowing solid food. So they have to be served puree-like and soft food. And this kind of food, they look very different from the food we consume. We 3D scan broccoli and we print it out on the 3D printer, much like this machine is doing here. So that's why we use 3D printing to create complex and beautiful shapes to this otherwise really plain looking and boring food. So how do you do it? How do you print food? Here we have two approaches that we do. One is we use 3D printer to squeeze out the soft food materials in the shape that we like this machine is doing here. The other approach that we do is we use 3D printer to build the mold, like this one for broccoli, that we then filled it with food materials and we take out the food. Exciting. So when do you think that this will be commercially available? Even now you can go out and buy some food printers. You can print out chocolate, you can print out sugars or some pastries. Last year one company came out with a pasta printing service. You can order your own pasta. All right, Nanon, thank you. That was really interesting to hear. Så nu ska vi prata med nästa forskare här och det är Katarina Elner Haglund som är lärare på produktutveckling. Och du kan ju otroligt mycket om plast. Och just plast är ju någonting vi använder mycket inom 3D-printing förstås, men också inom många andra produkter. Hur pass hållbart är egentligen det, Katarina? Ja, plast är väldigt hållbart ur många aspekter. Energieffektivisering till exempel, och vi har ett exempel här i den här tekniken. Och i den här maskinen så utgår vi från en plastpulverbädd och en laserstråle som smälter plasten. Och sen så läggs det på ett nytt skikt med det här fina plastpulvret och sen så smälter laserstrålen. Och det innebär att vi bygger detaljer skikt för skikt och vi kan göra geometrier som inte hade varit möjliga överhuvudtaget med andra metoder. Och det här är en boll i bollen. Och det är ett gott exempel. Men hur tror du att vi kan använda oss av 3D-printing och det för att förbättra hållbarheten, för att få en mer miljövänlig utveckling? Ja, en hållbar utveckling. I det så ingår ju till exempel lättare produkter. Och här kan du designa produkter på ett sätt som gör att du bara använder precis så mycket material som du absolut måste. Och likadant så det blir inget produktionsspill. Och det innebär ju att vi bygger ju upp istället för att ta bort. Och det är stora besparingar där. Och sen har vi också logistikkedjan och i den så vi skickar alltså en datafil helt enkelt och så printar lokalt. Istället för att transportera produkter långa sträckor. Och ett exempel är till exempel reservdelsförsörjningen på ISS. På rymdstationen. Finns det andra fördelar för miljön med just 3D-printing? Ja, det finns någonting som är viktigt och det är det att hur man kan ta produkter väldigt snabbt till marknaden. Och den tidsbesparingen är väldigt värdefull. Och ett typexempel är ju faktiskt det här covid-19-skyddsvisiret. Där vi började här printa den här bygeln. Allt vad vi orkade och monterade då folien och levererade till sjukhusen runt om här. Och under tiden så hann plastindustrin ta fram formverktygen och börja starta upp storskalig produktion.
Och vad tror du händer framöver inom 3D-printing? Ja, men det är ju det här att utforska det här med alla möjligheter med fantastiska geometrier som inte är möjliga att göra med vanliga, med tillgängliga metoder. Och sen så det här med att tänja på gränser och att lära sig hur man design for additive manufacturing egentligen. På plastsidan så ser jag mer bioplaster och sen så lite smartare verktygslösningar också med 3D-printade insatser. Tack Katarina! Väldigt spännande att höra om framtiden för 3D-printing och just inom printing i plast. Och det här med att printa i plast är egentligen inte så annorlunda jämfört med att printa i metall. I alla fall inte så länge vi printar i pulver. Så följ med mig så ska vi titta lite grann på hur det går till att printa i metallpulver här borta. Ja, här på metallsidan av vårt 3D-printlab så skriver vi ut i olika metallpulver. Och tekniken är egentligen ungefär samma som den som Katarina visade, bara det att vi kan skriva ut i till exempel aluminium eller rostfritt stål eller titan. Och med den här tekniken så kan vi göra många delar som är relevanta och intressanta för industrin, så att vi har många samarbeten med bland annat bilindustrin, flygindustrin, rymdindustrin. Både när det gäller att tillverka prototyper, men även på forskningssidan. Så att det vi tittar på forskningssidan, handlar väldigt mycket om att försöka ta reda på hur man på bästa sätt kan designa en produkt för additiv tillverkning. För att skriva ut någonting i metall är dyrt och kräver ofta ganska mycket efterbearbetning. Och detta gör att om man inte har designat delen för additiv tillverkning eller 3D-printing så kommer den vara alldeles för dyr för att produceras på det sättet. Så något av det som vi tittar på just när det gäller att ta fram effektiva lösningar för det är ju som Katarina pratade om tidigare, just det här med att skräddarsy lösningar för patienter, till exempel proteser eller andra produkter som smycken eller sådant som ska vara specifikt för varje enskild kund. Och en annan sak som vi tittar mycket på är hur vi kan skapa så lätta och effektiva geometrier som möjligt. Särskilt på metallsidan där just rymd- och flygindustrin är väldigt intresserade av att spara bränsle. Men utöver detta så är ju förstås ett av våra viktigaste uppdrag att utbilda nya ingenjörer som får med sig den här kunskapen i hur man designar för additiv tillverkning. Så att det är väl det som vi ser som vår främsta del i den här labbet. Men tack så mycket för att du kom. Trevligt att ha dig här. Hoppas att vi ses igen. Hej då!